Tjena, välkommen till en ny video. I den här videon ska jag prata om David Lade. Och det är en riktigt klassisk snubbe i en sån här video. David Lade var då den första videon såg ifrån USA visserligen på en Naturnot. Och han är då den personen som flest personer gjort en Naturnot på. Och som definitivt får fat med views. Stämmer ju såklart inte i mitt fall att man får fat med views, men ni fattar. Sen så är väl också den personen som typ flest personer sagt inte är natural. Kan ju bero på att han ser ut så här. Så han är väldigt stor både på Instagram och YouTube och säkert mer ställen. Liksom kolla en mille där och som ni ser hans bio på hans Instagram. Så han också sponsrad av Gymshark eller typ ambassadör. Han är med överallt och tårar med dem liksom. Innan corona såklart. Men jag har en bild från hans Instagram. Jag vill kolla här. Där står han bredvid sin kompis här. Ska vi se dem två. Du ser ni båda ganska big ripped dudes. Inget konstigt egentligen väl. Men jo, det är det. Jag vill ingen som tänkte att det inte var konstigt. Om ni kollar där, han till vänster är lite mer rippad. Eller inte rippad vet inte, men han är lite större. I alla fall lite mer muskler. Och jag tänker, ja men lite mer, ja okej. Konstigt, nej precis. Problemet med det är ju mer det att han till vänster har erkänt sig ta roids. För han sa att han går på roids nu. Eller någon sorts substans, jag kommer inte ihåg vad det var. För han skulle tävla och ta pro card. Och det har han gjort ett tag nu. Och ni ser ändå så mycket bättre än David till höger. Så ja, det är väl där lite misstankarna ligger också då. De är liksom väldigt bra vänner så det hade inte varit konstigt om David också tog lite roids enligt liksom. Nästa bild, casual triceps flex. Stor arm, rippad arm, ni kan väl se för er själva. Men det största problemet jag har med det är att han har mössa på huvudet. Jag förstår inte. Nästa bild jag har, har vi här. Så. Väldigt stor, väldigt rippad, är väl vad ni tänker. Men framförallt är han redo för Halloween. Sen har han också lite ådre i axlarna och så. Det var nytt för mig i alla fall. Sen nästa bild är liksom en screenshot som jag tog från en video från hans Instagram. Lite snabbt så bara så. I alla fall stor rygg, rippad rygg. Jag vet inte, den där posen, han är bra på den alltså. Jag vet inte om det, fast jag tror han är ganska smal midja och ganska bred rygg så att säga. Så jag tror det är därför han ser så sjuk ut. Men jag tycker den ser, den ser inte nät ut. Så nu, han har väl sett lite bilder. Jag tänkte att nu ska jag visa hans transformation video. Men han ser den yngre också så det ser han ut från början. Och oj, 39 miljoner visningar. Så har han en till också som är lite längre så jag tror det är den vi ska kolla på faktiskt. Men den har lite mindre visningar, den är inte lika fett. Men den ska vi kolla på i alla fall, så får vi reagera på den tillsammans. Jag har sett den för länge sedan, kommer inte ihåg den här. David Lade Transformation, ska vi se hur många hans andra. Ja precis, så den är lite kortare den, 39 miljoner views, men då sa han det stor liksom. Sen har vi den här på, ja är det 7 miljoner, det är inte dåligt heller. Den är mellan 13 och 19 då. Nu kör vi! Den vill se väldigt smal. Väldigt. Söta bilderna. Det är liksom väldigt skinny boy här nu. Okej, så det är väl första bilden från han är 13 antar jag. Det ser ni ju liksom, det är ju... Det är tunt som min underarm vid handleden typ, alltså... Ja, så här liksom typ. Men ripped, det ska han ha. Ja, och grejen med han är att han alltid varit ripped i alla fall. Som man säger, han äter inte så mycket och han gillar inte att äta typ. Ja, men kolla det här. Den är inte stor, men om kolla armarna liksom, det är konturer som inte borde finnas. Ja men typ här. Här är han inte jättestor liksom. Men han är bara ripped, så det ser sjukt ut att kolla på. Väldigt smal midja också. Thank you.
det gör lite ont om jag säger det. Det är en större, men de kollar liksom, han är inte stor liksom på det sättet. Samma där liksom, jag är ju definitivt större men inte stor. Liksom du kollar på det, vad spannet var de där bilderna där. Jag fick en palt där bara. Där. Där. Där händer någonting. Om ni jämför de två bilderna innan, det går ju typ inte för att byta så jävla fort. Jämför den bilden. Jag vet inte hur lång skillnad det är mellan. Den bilden, ser på den här liksom. Någonting annorlunda. Och kolla. Antiket också. Där. Kolla här liksom. Där. Där. Ja, ni ser ju lite. Jag var på publiciteten också, jag vet inte. Där börjar den bli jävla stor. Du ser liksom skillnaden från innan. Alltså, ja. Kolla trapsen, axlarna där. Ja. Han står väldigt mycket underkläder också, jag tänkt på. Lägg av. Det är inte det vi vill se. Lägg tillbaka sen i brallorna. Men ja, kolla, kolla liksom. Jag vet inte hur det ser ut för dig, men... Liksom det där liksom. Åh, oh, jag vet inte vad han är där, men han skriver inga timestamps, what the fuck? Där! Jag menar, där ser det bra ut, så. Men så kollar man. Där! Se, har ni sett en mer 3D-axel i ert liv? Ja, det är det, jag tror inte det. Det är också bara, ja. Jag plötsligt är han inte bara ripped utan han är jävligt stor också. Liksom kolla, det är ju såhär. Ja men alltså det. Så här, han är bra i nu också, han har jobbat såklart för det, men det är ju inte natural. Liksom kolla, det. Vad i helvete, kolla hans axel! Ja. Man säger såhär, så ser han ut nu. Och så där som ut förut. Jag känner en som ser ut så förut, ungefärligt. Han ser inte ut så där nu. Det kan jag meddela. Och han tränar. Det säger väl nästan allt.
Så där har vi videon. Men ja, vad ska jag säga egentligen? Han är förmodligen inte natural, vilket de flesta skulle säga. Han gick från en skinny boy till en ripped big boy. Och jag vet inte, jag tror inte det kom fram så bra i transformation-videon. Men han i vloggar i alla fall brukar säga att han inte äter mycket och svårt att äta mycket. Ändå så växer han som ett djur. Något att ha i åtanke. Sen så är det också hans jobb, hans livelihood liksom. Flera av hans kompisar har kommit ut för att de tagit roids och sånt tror jag. Så det, ja, det vore inte konstigt. Gymshark är också, det är sådana märken som, är du sponsrad av Gymshark har du förmodligen tagit roids. I alla fall för killarna, tjejerna vet jag inte, men det brukar i alla fall vara en sån slutsats man tar. Men ja, tack för att ni kollade på videon. Like och subscribe, vad får ni gärna göra? Det är bara 10% av dem som kollar som subscribar. What the hell is that bro? Subscriba nu. Lämna något förslag på vem man kan göra på. Vill ni se mer svenska personer liksom så här nöje på? Eller vill ni se från all around the world? Typ som David Lade eller vem som helst. Eller vill ni ha liksom svenska profiler? Säg till. Men tack för att ni kollade på videon. Ses i nästa video. Hej!